Ashat Fari från MMAnytt.se. Jag sitter här i Allstars gym tillsammans med Alexander de Mauler Gustafsson. Alex, vi närmar oss 2 veckor till din första fight på över ett år. Hur känns formen efter träningspasset idag och hur känns det att äntligen vara tillbaka för att fightas i UFC? Formen är riktigt bra. Den är bättre än någonsin där jag ska vara. Jag är sugen. 1 år är för länge. Jag är sugen och jag är motiverad. Så du möter ju Volkan Oezdemir, nummer 2 rankade lätt tungvikt på UFC 227 den 4 augusti i LA. Hur känner du inför Volkan som är motståndare, den utmaningen du står inför? Bra, riktigt bra. Volkan är ett motiverande motstånd. Han är tuff, han är hård. Alltså han har ju mött de bästa, vunnit. Så att, det ska bli kul. Se fram emot det. Så den senaste tiden har ju varit verkligen en berg- och dalbana för dig. Från att du levererar egentligen din bästa insats hittills kan man säga då, i Globen mot Glover. Sen vart det skadan och olika svårt att få match och allting. Hur känns det efter hela den här röran och verkligen liksom, nu är allting någorlunda i sin ordning i alla fall? Men fantastiskt bra alltså. Det har varit en berg- och dalbana, men nu är vi här. Jag är skadefri. Formen är på topp. Vikten är bra, så att det kan inte bli så mycket bättre. Alltså. Det är bara att rida ut de här 2 sista veckorna och sen in och kul. Liksom. Så de som har följt dig på sociala medier den senaste tiden, de har ju märkt av en ganska rejäl förändring i samband med att du bytte management och sådär. Så har du börjat bli lite mer aktiv, du har vågat ingå i ett trash talk med andra fighters och liksom marknadsför dig själv. Hur kommer det sig den här förändringen du har gjort och känner du att det har gynnat dig i karriären? Trash talk och trash talk. Jag har bara sagt sanningar. Jag har hållit mig till fakta och sanning. Nej, men skämt åsido. Jag fick bara följa vågen lite. Jag är inte något större fan av egentligen sociala medier. Jag har aldrig varit, kommer kanske aldrig bli. Men det handlar bara om att man får anpassa sig till förändringar helt enkelt. Och det är där folk vill se. Liksom. Och det är där, framförallt i USA, amerikanerna. Det är där de lever på. Liksom. Så att... Man får ta se den dit man kommer helt enkelt. Bara kör på. Så det är en sak för mig och dig och liksom, som är inne i MMA-världen och ser vad som händer hela tiden. Sen har vi alla svenska fans som undrar liksom, vart är Gustafsson hela tiden? Varför tar det så lång tid mellan alla matcher? Kan du förklara för den här mer liksom, mainstream-fansen då, man säger, varför det har dröjt dels från senaste matchen och att det har varit lite av en trend i karriären? Vi kan ju börja, jag är skadad först då, det är väl ingen hemlighet. Och sen är divisionen tunn bara, den är väldigt tunn, det finns inte så många där uppe i topp 5 som jag kan möta eller som jag inte redan har mött. Och mitt fokus har ju bara varit framåt liksom och jag vill, vad är nästa steg för mig? Och det är att få tävla kanske om bältet eller ett interimbälte eller någonting och genom att divisionen är så tunn med så har det blivit liksom, det har blivit såna här pauser och det är liksom, tiden går, tiden tickar på så att det blir som det blir, men nu är vi här och jag menar, det är fantastiskt. Volkan, han kliver in, han skulle möta Glover egentligen Shogun. Han skulle möta Shogun i Hamburg, så att jag otroligt tacksam över att han mötte mig istället och vi tar det härifrån liksom. Så när du liksom varit redo efter axelskadan och komma tillbaka så har det varit lite olika namn som kastas runt. Det var Luke Rockhold där som du gick ut och utmanade som det såg ut att ni skulle mötas innan han då fick en infektion i benet. Joel Romero. Kan du förklara hur kommer sig att det till slut blev Volkan som blev din motståndare då? Nej, vi har ju försökt Luke skadad, Joel skadad. Och tala om OSP, han skulle gifta sig. Jag vet inte. Det har varit fram och tillbaka, men vi har inte fått någon napp någonstans liksom. Så att vi lyckades lösa Volkan till slut utan UFC lyckades få ihop den här matchningen och nej, som jag sa tidigare, jag är tacksam och liksom, jag är taggad som bättre än så här hade det inte kunnat blivit liksom. Det är klart man kan alltid tävla mot DC och så, men han är inte där så att, det är Volkan nu och jag ser fram emot det som fan. Det ska bli kul. Så du nämner ju DC där. Du hade siktet inställt på att utmana honom efter han mötte Miosic då. Det var ju tanken att egentligen
ja, med att du var den givna number one contendern. Först egentligen efter Globen, sen satte de upp den matchen och sen direkt kommer Brock Lesnar in när Dana Cormier har vunnit. Hur frustrerande är det att DC liksom inte tycks vilja möta dig och alltid hitta någon annan bättre match istället? Nej, det är klart att det tar ju lite. Det så är det ju. För att jag menar, han håller ju någonting som jag vill ha. Och samtidigt så liksom kliver han inte ner och får möta mig, utan han väljer att behålla bältet istället. Och så det är klart det är lite frustrerande, men samtidigt så... jag menar, jakten är inte över. Jag har Volkan i sikte nu. Jag ska vinna mot honom och sen... får vi sätta oss och se vad nästa steg blir. Liksom. Jag fortsätter jaga honom. Om jag ska kliva upp i tungvikten får vi just möta honom. Det gör jag det också. Liksom. Vi får se vad som händer. Vad tycker du om hela grejen att Brock Lesnar får en titelchans när han samtidigt är dopingavstängd, har ingen vinst på väldigt, väldigt länge officiellt och bara kommer in och kör hela den här WWE-grejen? Nej, men det är inget roligt. Liksom. Det blir bara löjligt, tycker jag i alla fall. Jag ser ingen logisk matchning med den överhuvudtaget. Utan det är bara pengarna som styr där. Det ser man. Brock har en stor skara fans. Han kommer från wrestlingen. Och, ja. Men det sagt. Jag förstår DC också. Han vill ju bara casha in. Han kanske inte har så många år kvar. Eller så många matcher kvar. Så han vill bara casha in. Och möta mig så där. Jag vet inte. Det är en bättre... Det är en bättre match för ekonomin mot Brock än vad det är mot mig, och han har mer att riskera mot mig. Vad tror du liksom, hur tror du påverkar sporten att man ser ju den här trenden med allt fler man fights och kringgår rankingsystemet, och de som faktiskt har gjort sig förtjänta i buren till titelchanser får inte dem och så vidare. Hur tror du det påverkar sporten som stort? Jag tror absolut inte att det är en bra trend. Jag tror att det är liksom att det är på väg ut för lite grann. Jag ser inte hur de liksom kan hålla folk nöjda så liksom. Och vi pratar om viktiga fighters i organisationen nu som är otroligt duktiga liksom och levererar och är där liksom i toppen och inte får sina chanser liksom. Det lämnar en dålig smak i munnen helt enkelt, och det, jag tror inte att det blir bra för framtiden. Efter sin vinst mot Miosic så satt ju DC där på presskonferensen och sa att han faktiskt kan tänka sig att gå ner till lättungvikt och försvara det bältet, eftersom Brock har över ett halvår som man måste dopingtestas under tiden där. Men samtidigt så slänger han också ut Shogun som att han då skulle kunna vara en bättre kandidat att utmana om bältet. Och han säger att du måste göra något spektakulärt för att få chansen. Hur känner du kring det? Nej, det är bara roligt alltså. Man märker att han vill inte möta mig. Först och främst, han kommer aldrig komma ner till lätt tungvikten igen. Den mannen får ju kämpa för att liksom hålla sig på tungvikten. Alltså, han måste ju snart banta ner sig till 120 liksom. Så att han är... DC är en tung kille liksom. Han är stor och... Eller stor. Han har en bred hydda. Han är lika lång som han är bred liksom. Så att det... Nej, jag tror inte han kommer ner igen. Jag tror inte att han gillar att äta. Han älskar mat för mycket och... liksom ta, liksom uppoffra så mycket med bantning och maten och det här och få kliva ner och möta mig som man riskerar väldigt mycket med. Nej, det blir nog jag som får kliva upp i sådana fall om jag ska smaka på DC igen. Tror han säger så här om Shogun och så bara för att jävlas med dig? Eller? Det tror jag. DC är en smart kille alltså. Jag gillar DC. Han är en stor inspiration för mig och 39 år gammal och kliver in och tar två bälten och så. Jag är jättesvårt att trashtalka honom. Jag är jättesvårt att ha den här beefen med honom. Jag tycker han är så skön på alla sätt. Det är bara tråkigt att han håller i mitt bälte liksom. Vi får se hur vi löser. Men du är alltså redo att gå upp till tungvikt om det skulle vara så, bara för att få möta han igen? Absolut. Absolut. All right. Så om vi rundar av lite så... Nu matchen mot Volkan, den är ju i Los Angeles och du har en lång flygresa framför dig. När flyger du ner till LA, och är det så att du kommer komma in där på Alliance och slutföra träningen där, eller hur ser det ut? Jag kommer åka till San Diego på tisdag och avsluta campet där en vecka. Och sen checka in i LA på tisdag veckan efter. Sen good to go, ha kul på jobbet. Och vad känner du är... om du ser bara på själva matchningen mot Volkan, vad känner du att dina största styrkor är och vad du ser för hål i hans game? Mina största styrkor är att jag är väldigt anpassningsbar och jag har kondition.
Hans största styrkor är, han slår stenhårt. Men det är allt han har också. Han är en knockout-artist och han kommer kliva in och försöka knocka mig första. Han överrumplar folk, han kliver in hårt i början. Det är så han catchar folk, men jag är redo för det. Hur ser du matchbilden om du föreställer i huvudet, och vad är drömscenariot med vinsten? Drömscenariot är att jag sänker mig med en skön uppercut. Men det har sagt, en vinst. Det är allt som betyder någonting. Sen hur vinsten kommer, det spelar ingen roll, men en vinst. Sista frågan. Kommer vi få se en show Alex där på micken efteråt och ha något meddelande till DC kanske? Det får ni se. Håll ögonen öppna. Spännande. Alex, vi önskar dig stort lycka till och tack för intervjun. Tack så mycket. Tack.